Hallå? Är någon här? Maria Sellberg. Kommer du ihåg henne? Hennes son gick vilse och försvann i reservatet för 2 år sedan. Tänk om hon åkt dit för att leta efter kroppen. Polisen lyssnar inte, så jag har satt ihop en egen sökgrupp. Jag behöver en hundförare. Var ligger samlingsplatsen? På 1800-talet så bröt man malm här ute. Så var det jättemycket olyckor. Och så trodde man då att man hade grävt för djupt i berget. Maria! Maria! Och släppt ut något slags ondskefullt väsen som vaktade malmen. Gruvrået kallades hon här. Aisha! Du vet vad man säger om namnleden, va? Om man vill se där så kommer man aldrig hem igen. Vad är det här för ställe? De hade sina myrtvinterblot här. Offrade de människor också?